Jussi är alltid snabbast. Dante! Bra Jussi! Bra Eppi! Alltså... Dante! Dante! Bra! Duktig! Hello! Men, är det du? Eppi? Nej. Tyst. Hon har fortfarande telefonen. Är du kär i Jatsi? Sitt! Bra. Aj! Lite mår. Ja, som fan. Jatsi, ta inte lugnt. Dante! Dante! Men du kör upp hela nosen med damerna. Marley, spring! Spring, Marley! Jatsi! Jatsi! Kom! Bra Jatsi! Kom! Duktiga! Steffi! Steffi! Så kom till dig! Jaha, var det du? Men gud, den här kommer typ lossna där som helst. Ja, men den har varit så jättelänge. Ja. Abby!